mina vänner. I över 75 år har palestinierna i våg efter våg mördats, jagats från sina hem och sina marker. Fördrivningen av palestinierna pågår i detta nu. Idag är det 274 dagar sedan den senaste bombningen började. På Gazaremsan har människorna bombats skoningslöst, inte bara i år, utan gång på gång. Deras sjukhus är i ruiner, deras skolor och deras hus likaså. De har bombats med vit fosfor. De har beordrats söderut och på vägen dit har de också bombats. De har byggt tältläger och de har man också bombat. Gazaremsan är ett jättestort koncentrationsläger. Och Israel har sedan lägrets upprättande kontrollerat all tillförsel av vatten, mat och el. De har räknat ut hur mycket mat som behövs för att hålla palestinierna på svältgränsen. Under bombningarna sedan den 7 oktober har man stängt av all införsel av vatten, el och annat som mat. Ett okänt antal palestinier på Gazaremsan har fängslats sedan den 7 oktober. Chefen för Al-Shifa-sjukhuset, Mohammed Abu Salmiya, togs till fånga för 7 månader sedan när sjukhuset invaderades. Israel hävdade att sjukhuset var tillhåll för Hamas. Gångarna under sjukhuset var Hamas hemliga gångar. Alla som har jobbat på något större sjukhus vet att det finns underjordiska gångar där, så man kan ta sig från ett hus till ett annat utan att behöva gå med patienterna utomhus. Efter 7 månader av tortyr släpptes Abu Salmiya äntligen. Och han är inte ensam om att bli fängslad utan rättegång. 15 000 palestinier från Gazaremsan saknas. Många ligger under rasmassorna. Men hur många sitter i israeliska fängelser? På Västbanken mördar man också palestinier. Bosättare och soldater jagar bort palestinierna från deras hem. Om inte jag skäl ditt hus så gör någon annan det, så flytta på det nu. Bosättare förstör palestiniernas odlingar, rycker upp deras fruktträd, bränner deras skördar. Bosättarna stöds av sina soldater. De palestinska barnen och deras föräldrar sätts i administrativt förvar. 3379 palestinier sitter idag fängslade utan rättegångar och på obestämd tid. Israel har under hela sin existens mördat palestinier eller tagit dem till fånga och gömt undan dem i sina fängelser. Ben-Gvir, minister för intern säkerhet, försöker få igenom en lag som ger fängelserna rätt att avrätta de palestinska fångar som sitter i administrativt förvar. Att sitta i administrativt förvar betyder att du inte är dömd för någonting. Du är fängslad i alla fall. Och där kan du sitta i månadervis. Men nu har det blivit så många att israeliska fängelser är överfulla. Och enligt Ben-Gvir är lösningen avrättning. Israel kontrollerar palestinierna om de ska få gå till doktorn,
eller var de ska föda sina barn, kanske i en checkpoint. Västbanken är fylld av kontrollstationer. I checkpointerna sitter ungdomar och viftar med maskingevär eller vad det nu kan heta. Det ser väldigt elakt ut i alla fall. Är de på bra humör får du passera. Annars får du vänta. Ibland i timmar. Ibland är övergången helt stängd. I över 75 år har övergreppen mot palestinierna pågått. Det pratas hela tiden om Israels rätt att försvara sig. Våra politiker verkar inte känna till folkrätten. Efter andra världskriget stiftades det internationella lagar. Enligt folkrätten har de som är ockuperade rätt att försvara sig. De har rätt att slå tillbaka och rätt att försöka befria sig. Israel är inte ockuperat. Israel är en ockupationsmakt. Och det är skamligt att ingen av partierna i riksdagen känner till en så grundläggande sak. Innan utropandet av Israel levde kristna, muslimer och judar sida vid sida i byarna och i städerna. Överallt fanns gott om vatten. Olivlundar och citrusodlingar blomstrade. Idag är det bara gott om vatten i bosättningarna. Till palestinierna kommer det lite vatten ibland. Det som händer på Gazaremsan idag för tankarna till Warszawa-gettot under andra världskriget. Där bestämde nazisterna över vatten och mattillgång. Vilka som skulle plockas ut och vilka som skulle dödas. På Gazaremsan letar man efter matrester och vattenpölar för att släcka törsten. De springer undan bomberna fram och tillbaka helt planlöst. När tyskarna kom för att slutföra förintandet av invånarna i Warszawa-gettot så tänkte de: om jag ska dö, då ska jag ta med mig så många jag kan utav de andra. Situationen på Gazaremsan är något liknande. 2,3 miljoner människor bakom stängsel på ett minimalt område. Helt i händerna på ockupationsmakten. Ska vi få vatten idag? Ska vi få mat? Ska de bomba oss nu? I Warszawa-gettot gjorde man uppror. Är det konstigt att palestinierna i den liknande situationen gjorde en utbrytning? Skulle de bara lugnt sitta och vänta på att svälta ihjäl eller falla offer för bomberna? För det är inte första gången som Gazaremsan bombas. Om vi kan ta 2008, 2009, 2014 för att nämna några årtal. 2018 så gjorde Gazaborna ett försök att på fredlig väg få omvärldens uppmärksamhet. Under en månads tid demonstrerade de på insidan av stängslet. De krävde att få komma tillbaka till sina byar och sina odlingar. Soldaterna satt upp i sina bevakningstorn. De satt upp i sina bevakningstorn och övade prickskytte på dem. En del dödades, andra fick sina knäskålar sönderskjutna. Var fanns alla upprörda politiker då? Idag skickar israeliska soldater videor på hur de bombar palestinierna. Såna där videor där de glada visar sig själva i aktion. Det måste bli ett slut på folkmordet.
Regeringen måste sätta ner foten och skicka hem Israels ambassadör. Sverige måste kräva ett slut på slaktandet. Svenskarna var en gång ett fredsälskande folk. Tog det slut när vår regering tvingade på oss en NATO-anslutning? USA är det land som enkelt kan stoppa bombandet. Biden behöver bara lyfta telefonen och säga stopp och belägg. Inga dollar, inga vapen. Om man vill få ett slutgiltigt stopp på ohyggligheterna måste det till en politisk lösning. Det krävs ett fritt och demokratiskt Palestina med samma rättigheter för alla. I väntan på att detta ska ske uppmanar vi alla att bojkotta Israel och bojkotta israeliska varor. Bojkotta alla företag som skor sig på apartheidstaten Israel. När det blir för lite klirr i kassan, då lyssnar företagen. Intel, ett jättestort företag i alla fall som håller på med elektronik. De har dragit tillbaka sin absolut största investering som skulle kommit Israel-företaget Elbit till godo. De säger inte varför, men rädslan för att bli indragna i folkmordsrättegångar kan vara en orsak. Länder som tänkt köpa vapen och radar från Israel har dragit tillbaka sina order. Det kanske inte går att köpa reservdelar längre fram. Israel är snart bankrutt. Och hur länge har USA råd att hålla Israel under armarna? Bojkotta Israel för ett fritt och demokratiskt Palestina. Bojkotta Israel! Bojkotta Israel!